Jag heter Werner Grå. Jag är skipper här på Ove Utvärv. Idag ska vi ha ett uppdrag här i Älvstevåld. Så nu är vi på väg sörjöna och ska fjärna några böjer på ett nyanlägg. Det är ett vanligt uppdrag för oss. Båten där vi jobbar med. Vi håller nu på med fasta navigationsinstallationer och flytande. Vi har ett ansvarsområde från Norrumstad till Egersund. Vi har väl bort igen 3000 objekt med lys och väl sådär med objekt utan lys. Så vår jobb är ju att serva och passa på att anlägga upp och gå. Vi har också mycket nyetableringar med tanke på nya småbåtläge och nya hurtigbåtläge. Så uppdragsmängden bara öka, plus att vi har mycket gammalt så ska och völas upp och checkas att det fungerar som det ska. I tillägg så har vi oljevärnberedskap. Det är en fast del av jobben vår. Så vi är på vakt hela dagen. Så vi ser några händelser så må vi rycka ut och bistå där i alla slags situationer.